Jesu försoningsdöd var förutsagd i skriften och den fullbordade skriften. Jesus tog vår skuld, betalade skulden och köpte oss fria från slaveriet. Hela det här skeendet är förutsagt, fullbordat, tolkat, tillämpat inom ramarna för den judiska tron och traditionen. Jesus var ju jude och apostlarna var alla judar och de första kristna var i grund judar. I det här avsnittet så vill jag först säga någonting om den judiska tron och traditionen för att sedan säga någonting om den grekiska. På det sättet så kan vi se några likheter och några skillnader mellan de två och så bättre förstå hur den kristna tron och traditionen har vuxit fram. Jag börjar alltså med den judiska tron och traditionen. Det är ganska enkelt att säga vad som kännetecknar den judiska tron och traditionen. Därför att allting i skriften kretsar nämligen om israeliternas relation till Gud. Men eftersom Gud är skaparen av alla folk så finns det en tro bland Israels folk att alla folk i en mening är Guds folk. Och fullbordandet av den judiska tron är därför goda nyheter just för alla folk. Den där sanningen fanns redan i Guds löfte till Abraham när Gud säger till honom: i dig ska alla folk på jorden bli välsignade. Första Mosebok 12. Den judiska tron har alltså en början och en fullbordan. Men sen så måste det ske en överföring från det judiska folket till det grekiska eller till alla andra folk. Efter Jesu försoningsdöd, hans uppståndelse och himmelsfärd, så utvidgas Guds sökande efter människorna. Och det betyder att mycket av det som tidigare var strikt judiskt nu översätts till grekiska. Bibeln, den hebreiska bibeln, den översattes till grekiska 200 år före Kristus. Låt oss säga någonting om den grekiska traditionen. För den grekiska kulturen, traditionen, den kan sägas ta sin början med Alexander den store. Efter att han hade vunnit slaget vid Issos år 333 före Kristus så gjorde han anspråk på att lägga hela världen under sig. Du ska få se en karta här. Det sträcker sig riket österut. Du ser att det handlar om Persien och ända bort till Indien egentligen. Och ett sätt för Alexander den store att göra det grekiska språket till världsspråk. Så den grekiska kulturen gavs företräde framför alla andra kulturer. Människors riktigt stora utmaning har alltid varit hur de ska hantera sin skuld, sitt dåliga samvete, hur de ska lära sig att göra rätt och att göra gott. Men för det så behöver vi förstå vad som är målet med våra liv och vilka metoder som vi kan använda oss utav. Inom den grekiska kulturen så fanns det tendenser till tron på en enda gud. Men det gjorde bara att man la alla andra gudar under den enda guden. Alla krafter eller makter betraktades som undergudar. Och de var inte obetydliga, men de var ju begränsade. Och det är mot den här bakgrunden som vi ska se och förstå hur olika system växer fram som vill ge oss människor en helhetsbild och som sedan ur denna helhetsbild skänker oss läror om etik, om frälsning och liknande saker. Jag vill peka på 4 sådana där grupper. Vi får de här på en och samma gång. Den första gruppen av system består av olika slag av filosofier. I Apostlagärningarna 17-18 så talas det om epikureer och stoiker. De där båda grekisk-filosofiska riktningarna, de hade en gemensam utgångspunkt. De trodde nämligen på människans förmåga. Människans ideal, det var att kunna bestämma över sig själv. Att kunna göra vad man själv ville göra. Men det fanns också skillnader. Epikurierna, de placerade Gud
utanför den här världen. Stoikerna menade tvärtom att Gud är i den här världen och inte på enstaka platser utan överallt i skapelsen. Epikurierna, de menade att när människan dör så upplöses hennes själ i ett intet. Hon finns inte längre. Och stoikerna hävdade att själen var odödlig. Den här andra gruppen av system, det är mysteriereligionerna. De har sitt ursprung i den östliga delen av det grekiska riket, alltså i Persien och länderna bort mot Indien. Där kunde man tala om frälsning och pånyttfödelse och odödlighet. Men då handlade inte frälsningen om att bli fri från skuld eller dåligt samvete. Utan det var snarare en fråga om att undslippa det onda och så komma in i det goda. Och pånyttfödelsen, det handlade inte om ett nytt liv utan snarare om en ny livsstil som man kunde tillägna sig. Och för att nå de här syftena så använder man sig av olika riter inom mysteriereligionerna. En tredje grupp av system var mera folkliga, för det handlade om vidskepelser och övertro. Folk i allmänhet de kunde använda sig av trollformler, amuletter eller magiska tecken för att på så sätt manipulera undergudarna. Så här fanns på en och samma gång en stark tro på änglar och demoner å ena sidan och en framväxande vetenskap eller åtminstone pseudovetenskap å andra sidan. Sen finns det en fjärde tendens vid den här tiden som behöver lyftas fram för att vi ska förstå vad Paulus mötte i sin mission. Och det är härskarkulten. Härskarkulten, det var en kombination av den grekiska fallenheten att hylla framstående personer. Äras den som äras bör. Och så den mer österländska tron på det sakrala kungadömet. Det vill säga att kungen personifierade gudomen. Och det var när de där två möttes som härskarkulten uppstod. Alexander den store, han dyrkades som en gud. Och hans ankomst, på grekiska advent, till en plats kallas då att hans parusi inträffade. Då hade han med sig ett glatt budskap, ett evangelium. Det här är ju ord som Paulus använder sig av, men som han sedan tillämpar på Jesus Kristus. Den här grekiska kulturen, som alltså inte på något sätt svarar emot den judiska, den får sin fortsättning i romarriket, det vill säga under den tid som Paulus lever. Vad betyder då till sist det judiska och det grekiska för den kristna tron och traditionen? Ja, som jag redan sagt så är Paulus juden som har kommit till tro på Messias. Men hans uppdrag det är att förklara och föra ut budskapet i en värld som är präglad av grekisk tro och tradition. Och därför finner du i Nya testamentet massor med anknytningar till både judisk tro och tradition och grekisk tro och tradition. Det kan handla om dop och nattvard eller ämbeten. Man skulle till och med kunna frestas att tro att kristen tro och tradition är en blandning av det judiska och det grekiska. Men det är inte sanningen. Därför att sanningen är att Jesus är en fullständigt unik person. Han bekänns ju som den andra personen i gudomen. Och med det här klippet så vill jag bara säga att det är oerhört lätt att gå vilse, att blanda samman alla dessa olika begrepp och föreställningar och tolkningar som finns. Och den yttersta tiden, den kommer att präglas av religiös oro, för att inte säga kaos. Så därför så vill jag med det här klippet stryka under att det kristna budskapet, det är kopplat till Jesus från Nasaret och till hans kyrka.
Det är Jesus som fyller den kristna tron och traditionen med sitt unika innehåll. Tack för att du lyssnade. Och i nästa klipp så ska jag ge dig ett exempel på hur de kristna övertog från det judiska. Det klippet ska få heta Från synagoga till församling. Välkommen tillbaka.